människor i den här staden. Jag kanske skulle säga 827 914. Men det är ingen som räknar med mig. Jag är ensam. Alla har de någon som väntar på sig. Alla kladdar på varandra. Det är fan med äckligt. Ja, jag kanske inte ska säga äckligt. Det har jag väl ingen rätt att säga. Jag är avundsjuk. Jag vet att jag är inte ensam om att vara ensam i den här staden. Jag vet att det finns många andra ensamma själar. Men jag känner dem inte. Mig är det ingen som vill ha. Mig är det ingen som bryr sig om. Det är lite kallt att vara så här ensam. Ja, Lundgren, vi går väl hem till vården.